minns ut av dig. Det är det vackraste för mig. En stor applåd till Partyfabriken. Då ska jag presentera årets invigningstalare som är Annika Eriksson som är ny chef för Visumskonsten. Välkommen fram. Tack så mycket. Det är jätteroligt att vara här. Jag har varit ledare sedan i februari i år på Visumskonsten. Och jag kan säga till er att vi har fantastiskt fina utställningar nu som pågår. Det är 1800 kvadratmeter utställningsyta. Vi visar textil. Den ena utställningen heter Bäst i Sverige. Och det är textilt hantverk, det är konst, slöjd och som sagt hantverk. Och det är slöjdare och konstnärer från hela Sverige som visar sina alster. Över 50 utställare. På övervåningen visar vi tyg, tråd och människor. Och det är lite forskning om textil. Och det är frågeställningar. Vad är textil egentligen? Och vad betyder kläderna för vår identitet? Är Virserums marknad? Har anor sedan medeltiden, har jag hört och läst. Och Nordens medeltid, den pågick till 1520. Kanske har Nils Dacke deltagit i den här marknaden för länge sedan. Ni vet, den här killen som startade Dackefejden. Han som står staty nere vid torget. Virserum har ju varit en stor möbelmetropol. Ni vet, det fanns ju så mycket snickerier här. Möbelindustrier, pappersbruk. Och det var Virserums son som försåg alla med kraft. Och det fanns ett 40-tal snickerifabriker här som mest. Jag önskar er välkomna till Virserum och Virserums marknad. Och härmed så inviger jag marknaden och förklara den öppna. Ha en härlig och bra helg här i Virserum. Tack för mig. Tack så mycket Annika. Nu är det så att vi ska införa en liten ny tradition här i år på invigningen. Liksom samhällsförening har inrättat ett pris, ett eldsjälspris som vi kallar det. Och årets stipendiat, den första i en rad av många hoppas vi, är Jan-Olof Svensson, även kallad Jo som alla känner. Jos? Jos har ju varit engagerad i många olika projekt här i samhället och hjälper alltid till när det är någonting. Så vill vi hedra honom med det här priset. Och så får han naturligtvis en liten Dacke-staty som det står ingraverat särskilt uppskattad av Virserum. Och det passar ju väldigt på att det är Dacke på den här med, för Jos har ju spelat Nils Dacke 5 år i Dacke-spelet med. Får du den, varsågod. Lite blommor med. Ja, det måste jag ju säga. Det var ju verkligen en överraskning. Och jag känner väl så här att jag känner jättemycket för Virserum och bygden och vi alla, vi ska verkligen kämpa för Virserum. Det tycker jag är skitviktigt och det kommer jag till fortsätta med. Och det är roligt och det här är Virserums nationaldag. Verkligen Virserums marknad. Och jag har varit elektriker faktiskt på den här marknaden i 40 år. Det låter otroligt. Så det är tredje generationens marknadsgeneraler som är på gång faktiskt. Jag var lärling här på en elfirma som heter Lundström på den tiden. Och det har varit en otrolig utveckling alltså, till det positiva. Så det var det. Och sen tackar jag än en gång för priset. Och hoppas att ni har en härlig dag här på Virserums marknad. Och glöm inte bort morgondagen och partytältet.
och grillkvällen som ni får höra här nere. Tack så mycket. Och så är det dags för partyfabriken här igen. Men kan Sälle komma fram först? Ja. Det är ju 6:e året som partyfabriken här nu och vi vill tacka att ni vill komma tillbaka år efter år och även lämna lite blomma. Och så lämnar vi mickarna till Sälle så ska de få sjunga lite till. Sen startar marknaden. Ja, detta är en fröjd att få vara här i Visserum, som jag har fått lära mig att det heter. Och i ljus att han fick detta priset, det värmer oss otroligt hjärtat. Här är några människor här i Visserum som har gjort att vi känner oss otroligt hemma här uppe i Småland. Och de orden trodde aldrig jag som inbiten skåning skulle kunna säga. Men vi känner som David ska sjunga nu, när vi kommer och rullar in här så känner vi att vi har kommit hem. Nu öppnar vi marknaden, nu är det glädje, nu ska vi handla, nu ska vi vandla, vi ska köpa karameller, vi ska köpa karuseller och ha roligt. Är ni redo? Men jag var vink. Jag hade känt så. Det visste du var. Drömmar så stora. Det gick när jag kom. Vill du säga något off record? Ja, det var roligt det här. Det var uppskattat.